Hej, jag heter Claes-Göran Bergstrand och är 77 år och gift med Ulla. Jag har varit pastor och evangelist i olika sammanhang, i olika samfund under min karriär. Och jag har också skrivit några böcker. Bland annat så har jag skrivit en bok som heter Den karismatiska väckelsen. Och det är det om den jag ville berätta lite grann om innehållet och varför jag har skrivit den. Den här boken den handlar om en period i svensk kristenhet som vi kallar för den karismatiska väckelsen eller den karismatiska förnyelsen. Också Jesusfolkets tid. Det här är en tidsperiod som började egentligen i slutet på 60-talet och pågick sedan under 70-talet och några år fram på 80-talet. Själva intensiteten av den här rörelsen och det som hände, det kan man ju säga rörde sig om de första 5 åren på 70-talet. Varför har jag skrivit den här boken? Jo, jag har tyckt att det är viktigt att få berätta om vad som hände för 40-50 år sedan i svensk kristenhet. Framförallt kanske för den unga generationen som inte var med då. Och som kan behöva veta att det var mycket som hände i svensk kristenhet under de här åren. I slutet på 60-talet så gick jag på Baptistsamfundets predikantskola, pastorskola i Bromma i Stockholm. Och det var under den perioden, alltså i slutet 68-69, som vi började få liksom lite känning av den här andliga rörelsen som hade pågått ett tag redan i USA. Faktiskt redan från slutet på 50-talet så hade den heliga ande blivit utgjuten på olika platser i USA. Och efter några år då in på 60-talet, den här tiden som vi brukar kalla för hippie-rörelsen och flower power-rörelsen och allt vad, ja, den nämndes. Så var det många, många ungdomar som konfronterades med både droger och en ny typ av musik, rockmusik och så vidare. Och även Jesus. På västkusten i USA, i Kalifornien, så uppstod en väckelse bland ungdomar. Så det var flera tiotusental ungdomar som kom till tro bara på några år. I mitten på 60-talet och slutet på 60-talet. Och det här uppstod det vi då brukar kalla för Jesusrörelsen eller Jesusfolket. Och det här spreds ju ganska fort över USA och sen ut till andra länder och kom hit till Europa då i slutet på 60-talet. Och här fanns också en annan rörelse som hette Full Gospel Businessmen. Det var alltså några som i början på 60-talet startade upp en rörelse. Man ville nå sina arbetskollegor. Det var framförallt kristna företagare som samlade sina kollegor på restauranger och så här och vittnade om vad de hade upplevt i sin tro och med den helige ande. Och det här blev också en rörelse som fick stor spridning och många människor kom till tro, många företagare. Och man bildade som sagt var den här organisationen Full Gospel Businessmen som här i Sverige då kom att heta Affärsmän i andlig aktion. Och de här affärsmännen och unga Jesusfolket, de ville ju sprida det de hade upplevt i med tron på Jesus och det de upplevde i den heliga ande med nådegåvor som spred sig alltså och de fick använda. De ville att det här skulle få
komma andra människor till del. Så de kom i grupper till Europa och hit till Skandinavien, till Sverige. Den första gruppen som kom, det var redan 66, en konferens i Göteborg. Men sen fortsatte det här så att varje år, 67, 68, 69, så kom såna här grupper hit. Och det var det som jag kom i kontakt med när jag gick på Beatles-seminariet då, 68. Och där fick jag själv uppleva en väldigt kraftig erfarenhet av den helige ande och det vi brukar ifrån Bibeln kalla för andedopet då. Och det blev en helt ny inriktning för mig och för mitt liv och för min kallelse som jag hade fått ifrån Gud, som jag upplevde att bli förkunnare och pastor. Så att det här, när vi kom in sen på i början på 70-talet, så var vi några unga baptistpastorer som slog oss samman och hade upplevt den här förnyelsen i den helige ande. Och vi ville sprida det här till ungdomar i Sverige förstås, och ibland framförallt bland oss i baptistsamfundet, i församlingarna. Så att vi började med evangelisation och samlade ungdomar till det vi har kallat för Jesuskonferenser. Och det var ganska anspråkslöst och enkelt i början. Den första konferensen var väl, om jag inte minns fel nu, som jag skriver om i min bok här. Jag berättar ju lite om alla de här konferenserna som var på hölls då på 70-talet. Det var i Eskilstuna 1971 var den första gången. Och, men vi kände ett sånt sug från ungdomarna att få dels bibelundervisning, men också få uppleva den heliga ande, att det här var riktigt, det var sant, det här med den heliga ande, att man kunde få höra Guds röst, man kunde få höra Gud tala personligt till mig. Och man kunde få vara med och be för sina kompisar och andra människor som var sjuka, och Guds ande var där och verkade, de blev friska. Så det här var ju blev ett väldigt sug efter det här. Och året efter, sedan 1972, så hade det spridit sig till olika sammanhang inom svensk kristenhet. Så att då ordnades en stor konferens i Göteborg som man kallade G72. Och det blev en av den första utav en rad av ekumeniska konferenser där i stort sett det kom ledamöter från alla samfund egentligen. Men den här konferensen i Göteborg, den fick ett väldigt genomslag då. Där fanns viktiga samfundsledare med, som till exempel Levi Petrus som var ledare i Pingströrelsen. Och Niklasson hette han som var ledare då i Svenska Missionsförbundet, och det var biskopen i Göteborg, Bertil Gärtner, och andra ledare som slöt upp i den här konferensen och var med i ledningen för den. Som sagt, det blev starkt genomslag i det här, och sen spred sig det här vidare. Det kom ungdomar ifrån USA och etablerade sig här i Göteborg, och man byggde upp det man kallade för Jesushus. Så man skaffade sig lokaler där man kunde bjuda in ungdomar framförallt, och som man hade fått vittna för ute på gatorna och torg. Och där kunde de få vidare undervisning. Det var ju många ungdomar då som var drogmissbrukare som man mötte och som hade besvärliga liv och så, som man då kunde få hjälpa och så här. Så att det här blev ju en väldigt stark rörelse, och det spred sig mer och mer. Och så småningom då så kom också det här med den karismatiska förnyelserörelsen då, där man samlades till konferenser. Och det fick ett väldigt genomslag. Så att hela den här perioden kan man väl säga på 70-talet, som vi då brukar kalla för den karismatiska förnyelsetiden, den var ju egentligen väldigt unik för svensk kristenhet. Vi hade inte upplevt riktigt någon,
någon stor väckelse i landet sedan i början på 1900-talet. 1910-1920. Det var en viss väckelseatmosfär kan man väl säga i början på 1950-talet. Framförallt inom pingströrelsens församlingar. Men som sagt, det hade inte varit något större genomslag i Sverige då. Sedan den här tiden. Och så kommer det här. Och det unika kan man ju säga i den här väckelseperioden. Det var ju att det berörde i princip alla kristna samfund. Och det fick insteg i de flesta församlingar. Alltså inte att hela församlingar blev förnyade, men enskilda medlemmar blev förnyade och mycket av bönegrupper uppstod. Både utanför etablerade församlingar men också inom etablerade församlingar. Och som sagt, evangelisationen satte väldigt fart ute på gator och torg som inte hade varit så mycket av tidigare. Så att det är det här jag har velat dokumentera då i den här boken. Den karismatiska väckelsen, vad hände? Det här är ju då jag skriver utifrån mina erfarenheter och så som jag upplevde den här konferensen. Men jag försöker också då dokumentera hela det här skeendet genom att jag citerar mycket ifrån tidningar. Tidningsreferat från böcker som skrevs under den här perioden och ledande människor som var med i den här rörelsen och som jag citerar och så här. Så att jag har ju genom de som kan det här med dokumentation och historik sagt att det här den boken du har skrivit, Claes-Göran, det är en verkligt tidshistoriskt dokument som kan vara viktigt också för de som vill forska i fortsättningen över vad som hände under den här perioden. Att använda sig av ditt material, och det känns ju glädjande när man får en sånt erkännande då. Men det har känts väldigt roligt att få göra det här arbetet och få sprida det. Boken finns ju på förlaget XP Media där man kan beställa den. Och som sagt, vad jag vill ju verkligen rekommendera dig att du som lyssnar och ser det här, att du skaffar dig boken, för det finns mycket, skulle jag vilja säga, som dels inspirerar att Gud kan komma på ett oväntat sätt. För det var verkligen så för oss många. Vi bara stod där och liksom mitt i någonting som hände bara. Människor kom, människor blev förnyade, människor tog ansvar på olika sätt och så vidare. Och det här utvecklades, kan man nog säga, under senare delen av 70-talet, den senare delen av den här karismatiska perioden, när jag var med och bildade en förening som vi kallade för Förebedjare för Sverige. Och syftet med den, det var ju att vi såg ett behov av att vi som kristna behövde engagera oss mer konkret i det samhällsskeendet och de politiska frågorna. Och inte minst då att ta upp detta i bön, precis som Bibeln undervisar oss om. Att vi ska be för konungar och all överhet som är tillsatta för att leda ett land. Att vi kan få be till Gud om att Guds vilja ska ske även i deras liv och i deras sätt att engagera och leda i ett land. Så det här var liksom, det blev mer och mer av ett socialt, samhälleligt engagemang och ansvarstagande, kan jag säga, bland ungdomar och naturligtvis äldre också, som har fortsatt än in i vår egen tid. Så att det finns någonting att anknyta till, vill jag mena,
ifrån det som hände under 70- och början på 80-talet. Och som vi också kan dra lärdomar av, för det var ju inte allt som var rosenrött i det här sammanhanget, utan naturligtvis fanns det också problem, vilket ofta gör när människor är inblandade. Så att det finns mycket att ta till sig av den här boken. Så köp den gärna, läs den och bli inspirerad. Tack för att du har lyssnat.